Fortsätter med en vals som du har gjort och som du kallar för Lindövalsen. Vad vill du berätta lite grann hur, vad Lindö, vad det är för någonting? Ja, hörru, Lindön, det är en ö utanför Alby samhälle i Medelpad. Och där på den ön fanns det en dansbana som jag faktiskt gjorde mitt första framträdande någon gång på början av 20-talet. Ja. Och därutav kommer Lindövalsen. Jaha, då tar vi den då. Ja, det gör vi. Thank you.